Stifelio handlar om man kan förlåta en otrohet eller inte. Huvudpersonen här är präst och leder en religiös sekt som har som sin grundtro att förlåtelse är det viktigaste och att alla är lika. Och när ledaren här upptäcker att hans fru har varit otrogen så visar det att det inte var så lätt att förlåta som han har predikat. Det är ett oerhört högt tempo. Scenerna avlöser varandra, det är inte en död sekund. Historien börjar pang på, rakt in. Det är väldigt intensivt. En väldigt intensiv historia är det. Vi befinner oss i repetitionsperioden. Det här är våra första dag på scenen i dekor, alltså i scenografi och med ljus och all teknik. Alla delar ska nu passas ihop. Det är scenen, hur den ser ut, ljuset, scenografin, så småningom kläderna och hur alla står och går och hur de sjunger och hur det låter. Alla de här delarna ska liksom passas ihop nu. Jag tycker att man ska se den idag för att det här är frågor som är lika aktuella idag som när den här operan skrevs. Det vill säga, hur lever vi med varandra? Hur ser en skilsmässa ut? Vad händer med barnen? Och sådär. Som förstagångsbesökare på operan så är det här en väldigt bra opera att börja med. För att den är ganska kort. Den håller inte på i 5 timmar. Den är 2 timmar som en biolängd. Det är ovanligt bra historia det här. Det är inga konstiga bihistorier utan det är en väldigt fullmatad historia som är inga konstigheter i.